5, 4, 3, 2, 1, kör! Skarpt vägbyte. Vänster. Nu. Genom bommar här. Stora i alla fall. Där har vi dem. Där har vi åkt 5 kilometer. Varning, svänger höger efter krön. Svänger höger efter krön. Thank you.
går bra det här, Tommy. Förvarning. Vägbytet går tillbaks. Det går tillbaks. Det är väldigt skarpt tillbakåt. Så. Varning här. Alla då. Ta det lugnt. Här står en bil. Föråkare. Nej, det tar så pass ut. Nej, jag ska berätta för dig strax. Är det soppatorsk nu eller? Ja. Så är det. En kilometer till mål efter det här vägbytet. En kilometer kvar. Klarar du det? Jag vet inte. Hitta ettan.